Yashin. Yashin och Seger. Seger kan skjuta i mål! Oj, oj, oj! Vilket härligt mål av Dahl. Går fram faktiskt till en möjlighet för Örebro som via Seger skjuter igen i mål. Andra målet. Så att det har dragit på sig lite uppmärksamhet. Snackats om allsvenska klubbar som är på gång att scouta. Kevin Walker släpper fram den där bollen. Här ute på kanten finns Samuel Dahl. Som kan ta Hiden som kan lyfta in bollen igen i mitten. Kan bli farligt här. Måre finns mellan och tar undan bollen. Oj då, Mille Skog missar passningen men Seger kan ta bollen ändå. Seger gör det bra. Skickar en boll mot Björndal som är ren. Björndal! Till Seger. Och här då, här kommer kanske läget. Avslutet från Mille Skog. Och nu går han framåt här, David Seger. Seger spelar in i mitten, i Mille Skog och Mille Skog gör mål! Nu då, Gustafsson ser pigg ut. Spelar Hamad. Och här kommer stolpträffen. Mille Skog på retur och trycker. Här bryter Hymmet. Vidare på Seger har Hamad. Men framförallt Kolander som kommer alldeles fri mot Mitton Nilsson. Walker, ja nu blir det variant. För nu blir det Seger! Och vilket mål! Forsande offensiven och farten som... Man kan få se här ibland, har vi inte riktigt fått se hittills. Här kommer nu Örebro istället till en framstöt. Seger. Kort ytan och gol, vilket läge! Det här är stiligt gjort. Seger med vänster, spelar ut. Jättechans Örebro! Jake Larsson! Ja, Baffo löser inte det där. Björndal får in bollen. Det här kan bli farligt för Örebro. Jätteläge och Hymmet i mål! Hymmet i målet är Hamsat. Möter just Kolander som vinner den duellen väldigt, väldigt starkt av Kolander och följer med i den här kontringen gör han också när den bollen går mot Gahl. Här kommer Romain Gahl och vilken räddning! Kolander. Ja, den är bra! Där sitter faktiskt...